Här är den nya chockerande videon på dödsskjutningen av Alton Sterling. 37-åringen sköts med flera skott och dog i samband med att han greps av polisen. Enligt flera amerikanska medier visar filmen hur Alton Sterling skjuts ihjäl av polisen när han ligger på marken. I videon syns hur poliserna kastar honom över motorhuven och brottar ner honom. I nästa sekvens ligger Sterling på marken med två polismän över sig. Sen hörs plötsligt flera skott. När Alton Sterling ligger livlös på marken tar poliserna fram vad som ser ut som en pistol ur hans byxficka. Personer i Sterlings närhet har sagt att han ofta bar pistol för att skydda sig själv från rånare. Flera vittnen från platsen säger att de hörde uppemot 7 skott avlossas. Men det är inte klarlagt varifrån skotten kom. Men många som sett videon menar att poliserna avrättade Alton Sterling när han låg försvarslös på marken. Dödsskjutningen har lett till massiva protester mot polisvåld mot svarta i USA. Runt om i landet har stora folkmassor samlats för att visa sitt missnöje och för att visa sitt stöd för Alton Sterlings familj. This is terrible. It did not be what I got. I did the way down.